Ett. Två. Kör. Nummer ett, Killer Queen Melon är i ledningen. Fram som andra häst nummer fyra, Caligula F. Sedan är det fem, Heines Brodda och två, Movio Feet. Lite markförlust för nummer åtta, Konunga Hill. In i första kurvan så leder nummer ett, Killer Queen Melon. Närmast följd av nummer fyra, Caligula F. Via tredje spår kommer nummer sex, Sir Independent. För där finns sedan också tre Express Riverside, två Movio Feet. Ett Killer Queen Melon i ledning upp mot första 500 efter 1.18,2. Fram på utsidan nu nummer 6, Sir Independent. I rygg på ledaren nummer 4, Caligula F. Sedan följer nummer 2, Movio Feet. Via tredje spår avancemang från nummer 12, Replay Kronos. Ett Killer Queen Melon, fyra Caligula F. Tredje invändigt nu för nummer sex, Sir Independent. Fram via tredje spår, nummer 12, Replay Play Kronos. Diskvalificerad, nummer 8, Konunga Hill och Eje Elleskog. Kilometertiden blev 1.16,6 och då har vi ny ledare i nummer 12, Replay Kronos. Före nummer ett, Killer Queen Melon. Först i andra spår, nummer två, Move Your Feet. Invändigt i tredje par finns fyra, Caligula F. Sen är det sexor Independent och nummer 11 Little Italy. Längre ner invändigt finns 10 El Chupito. Ut på sista bortre långsidan så leder nummer 12 Replay Kronos. Längden före 1 Killer Queen Melon och 2 Move Your Feet. Sedan nummer 4 Caligula F, sexor Independent. Fram som sjätte häst är det nummer 10 El Chupito. Man öppnar första 1500 efter en 15,7. På väg in i slutsvängen så leder nummer 12 Replay Kronos. Längden före nummer 2 Move Your Feet och 1 Killer Queen Melon. Fjärde häst nummer 4 Caligula F. Caligula F nu under angrepp i tredje spår. Det är 12 Replay Kronos, i rygg finns ett Killer Queen Melon. Via tredje spår kommer nummer 4 Caligula F. Först in på upploppet 12 Replay Kronos. Attackeras nu av nummer 1 Killer Queen Melon och 4 Caligula F. 12 Replay Kronos. Här kommer nummer 4 Caligula F. Nummer 4 Caligula F är på väg och kopplar ett litet grepp, men invändigt svarar nummer 12 Replay Kronos. Och det är hårt i mål. Happy Days, som ju vann sprintermästaren, har namngett lopp 3 och i vinnarcirkeln Preben Sövik. Han vinner med Replay Kronos som Ludde tränar. Grattis! Tack så mycket! Det var skönt att han fick vinna igen, va? Ja, det var på tiden nu. Ja, det har varit mycket krångel. Vad är det som inte har stämt? Nej, men han har inte varit helt mogen, om man ska säga så. Han stressade upp sig lite fort och sånt, men idag stämde det. Mm. Och du var inte rädd att vrida på heller från början? Nej, men han är mest stark och jag tror inte jag hade vunnit om jag hade slutat kvar. Det såg lite tufft ut mitt på upploppet där, men han sträckte på sig bra. Ja, han började bromsa lite när vi kom in på upploppet, så vi får väl se om vi kanske får lägga på något riktigt eller något sånt snart nu. Mm. Är det två hästar till stallet där ute idag? Navigator Face och vad är det mer? Making it easy. Hur går det med de två? Navigator var aldrig riktigt nöjd, men nu i värmningen. Vi har bytt lite balans på honom också, så nu är det nedstrucket ett spår, så kan fortfarande en liten luring. Making it easy. Jag vet, kanske ett par som är lite bättre idag, så det är väl en trippelplats som gäller för honom. Grattis där, Preben. Tack så mycket. Preben Sövik i Sölken, Ludvig Karlgini tränar vinnaren i lopp 3. Replay Kronos.